Hej och välkommen till mig. Nu så tänkte jag testa den nya Espresso Monstern med saltkaramell. Ser ut så här. Är lila burk. Den har kommit ut i en röd och blå burk. Och så där ser öppnaren ut. Tycker den är väldigt bra. Bara hämta någonting jag öppnar den här med, för den här öppnar var väldigt långt ner på burken. Så det är svårt att öppna. Sen så stod det att man skulle skaka försiktigt, så skakade den här lite försiktigt så. Jag vet inte varför man skulle, oj. Jag vet inte varför man skulle skaka den. Jag har ännu inte testat den här. Jag köpte den här på ICA häromdagen. Den kostade 20 spänn tror jag. Den är på 250 ml. Jag tror ni ser det där kanske. Så. Det luktar ungefär som en cappuccino kanske. Saltkaramell tyckte jag inte det smakade. Det smakar ungefär som kaffe med mjölk. Fast på burk då. Men testa gärna den här, ni som inte har testat den. Och skriv gärna vad ni tyckte om den. Om ni tyckte att den smakade saltkaramell. För det kan ju vara den här burken som inte smakar så mycket, för jag tänkte liksom typ kolaaktigt eller någonting. Men tack så mycket för att ni har kollat på den här videon. Ha det bra allihopa. Hej då!